Og vinnaren Jens Marni Hansen. Cool. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men det hette ganska början på Anna förnuftigt. Och grejer succé ganska. Men man blir så gammal nu alltid, men hvis det ska vara så ska det vara nu. Så att jag vill bara tacka alla som är vi till Flöna Chamar. Det här som nog stäffest tät i stand här där. Och jag tror jag brukar säga att så att de kan bara läsa Flön hur utgörs kvärt. Alldeles tack för det. Tack.